Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt TV här och till våran Studio här. Vi ska köra ett litet enkelt hockeymagasin här för att känna på läget för stunden och som vanligt med här då, Roger och Johansson, välkommen. Tackar. Mitt i sommaren, 30 grader ute, det är en hockey nu. Ja, det är inte det. Jag kom precis ifrån äh, ishallarna i, i, i stan. så att, äh, Där håller man på att lägga isen och förbereder för äh, kommande hockeyskolor. Mm, för här ska du köra Gärna med under juli? Ja, precis. Vi är ju i Kristinehamn och kör fyra veckor. och Har varit iväg nu både i, i Schweiz, i Zürich och nu senast i USA och äh, University of Michigan. så att, äh, Det börjar bli is och, och hockey året om. Ja, 12 månaders sport här. Äh... Vi är inne här i slutet av juni här och lagarna har ju jobbat ett tag sedan säsongen. Det blir ju en senare säsong än vad det brukar bli, slut i mitten av maj. Va, va, vad säger du om tiden som har varit sedan ja, dess? Det går i cyklet tycker jag. Vissa veckor så är det väldigt aktivt. Vissa, vissa veckor händer inte någonting. Och Nu är det väl en, en period här där vi har haft midsommar. Där det har det varit lite lugnare. Så att det går väl en vecka till och sedan blåser upp igen. Jag menar vi har ju en öl-draften som kommer och, och, och saker kan ske på olika sätt så att eh, det är spännande tid framöver och sen är det inte långt kvar när alla lagen går på, på is runt första augusti. Är det några av lagerna som du tycker så som du har sett är på rätt väg med sina trupper? Jag måste ju säga att eh, HV71, eh, de sparar inte på krutet i alla fall. Eh, den sessionen de hade i Hockeyallsvenskan, den vill de inte hamna i igen. Va? Så att, eh, nej, de har lastat på. Mm, det är Tedenby bland annat och André Petersson och ändå så har de någon kvar. Ja, det nu eh, Bödke pratar man om och eh, nej, de, de har stärkt väldigt, väldigt bra. Va? Och, och det var de tvungna till. De hade inte ett ellag lag eh, på pappret när de gick upp. Så att, eh, men de har gjort bra så här långt. Sen har det vissa lag där det inte har hänt någonting till exempel. Så att, eh, man är i olika faser. Mm, Färjestads eh, motståndare i finalen där är eh, Luleå. De ska ju ersätta Lepperts och de ska <laughs> ersätta Omark där. Och det, man har ju hört att de varit och jagat lite kanoner men de kanske ska få välja klart när det gäller Schweiz Så komma in där. Det är de som, som kommer dit och sen så kommer det blir det kvar till SHL? Alltså lite. Ja, lite blir det väl kvar. Men, men, men samtidigt så kan ju inte alla spela i, i svenska ligan heller. Och, eh, du nämnde de namnen som var ett par av de bästa spelarna i hela SHL. Sen tappade de även Andreasson som hade en, en otroligt bra säsong med mycket mål och poäng. Eh, och än så länge så har de inte hittat någon. Och klart, ska de upp på den nivån de var förra året så måste de nog förstärka ganska omgående och ganska bra. Mm. Vi tittar på Färjestad av vårt lag. Tomkins blev, verkar bli klar under vintern. Först försvinner ju. Så det blir ett målvaktspar med Tomkins och Hildeby då. Ja, Nästa precis. Säsong. Ja, det blir det ju. Tomkins som var väl lite upp och ner under säsongen. Men jag tror inte han riktigt var nöjd med situationen att de... De bytte målvakt lite för ofta. Jag tror att Tomkins, för han vet att han är första keeper, så tror jag att han kommer vara riktigt, riktigt bra för en amerikan eller kanadensare som vet att de har första sparen. De brukar kunna stänga igen. Mm, mm. eh, Baksidan, nya spelare här från Allsvenskan. Axel Bergqvist, eh, August Tornberg. Axel Bergqvist är intressant spelare från Mora. Ja, eh, mycket skills, bra back. Eh, Gott om poäng i Allsvenskan. Ja, mycket bra sett i, i Allsvenskan. Men eh, det är ju en nivå till här och... och eh, eh, ja, man vet inte men man måste ju börja någonstans och han har kvaliteterna. Mm. August Tornberg, nyback också i, i Färjestad. Och, från Pajala från början, kommer från Västerås här några lite äldre spelare. Måste ha några att bredda med också. Ja men ju han är defensiv, han är ganska bra size på honom. Och, Rickard gjorde ju klart med ganska tidigt så att Rickard har ju sett en, en utvecklingspotential i honom som ska göra honom till en, en, en back som spelar på sex. Mm. Ville Pocka, bra, stabil finländare och KHL. Mycket med i landslaget, det kommer att bli en förstärkning för Färjestad. Ja men det är klart, en sån här riktigt defensiv pjäs kommer inte göra speciellt mycket poäng, tror jag inte. Utan hans egenskaper ligger ju i försvarsspelet och, och de spelarna är ju alltid nyttiga att ha. Mm. Max Lindroth, eh, Linköping har gått en väg via division 1 allsvenskan och nu har han ju har varit i SHL några år. Eh, det kan finnas lite utveckling kvar i det? Ja men det tror jag. jag är Lite förvånad att, att Linköping eh, släpper honom. Men samtidigt har ju de varit på ganska bra på backsidan så att eh, Max kanske kände själv att det börjar bli väldigt, väldigt trångt. För att han är ju en offensiv, eh, vill också spela powerplay. Det kanske inte fanns utrymme i Linköping och ja, då sökte han en annan väg. Det mm, spelar som jag är säker på kommer lira där men... Sen, man tittar blir av, bli av med Albert Johansson, blir av med Virtanen, två tunga, Ginning. Sen är Wikstrand opererad, Westin har ju haft en hjärnskakningsproblematik, Lennström, svävar lite grann. Bara det kommer ta vägen med honom också, det är inget klart. Nej, det är ju ingen som vet. Färjestad ska ha in en bra back till? Den. Ja, man behöver och vill nog ha en, en nummer ett-back och, och, och det är ju Lennström här. Va? Men vad som händer med svenska spelare i Ryssland, vi, vi vet inte ännu. Och det är lite tråkigt att det inte kan komma något form av beslut. För det skulle göra saker så mycket enklare för Färjestad BK. Har det att göra med kanske att hockeyförbundet är lika starka som Fifa till exempel? som fotbollen det är? Fotbollen är lite större va? Ja. och deltar i fler länder. De fryser kontrakten sa de? Ja, det har de gjort och skickat fram det ytterligare ett år nu. Va? Och mm. Det är väl kanske någonstans där man kan hoppa att man gör som med hockeyspelarna också, men vem vet? Vem vet? Är opererad här och ska väl komma framåt november, december eller något sånt där. Det Lite lite... Det, det är svårt att få en lika bra baksida som förra året men det kan ju bli det om en del spelare utvecklas. Här. Jo men det är ju någonting man måste ha i, ta med sig att eh, om vi börjar på den här platån så att vi ska kunna bli lite bättre ju längre säsongen lider. Va? Så att det är ju ett digert arbete man har framför sig och, och sen är det ju då viktigt att, att Vikstan kommer tillbaka i, i full gas. Och han har en lång rehabilitering nu så att han måste ju vara oerhört proffsig. Så att han inte förlorar den tiden för det har ju liksom inte klubben råd med. att att vänta alldeles för länge heller. Nej, jag har nio backar på kontrakt som ser ut nu här då, men då är det Wikstrand där då, och sen är det Westin då är det nere på sju. Mm. Om inte Westin skulle kunna spela då. Åtta med eventuellt en kommande och det ska vara en etta. Mm. Ja, så att... Eh, jag kanske ser lite svagare ut just nu, men eh, vi vet hur det ser ut i höstas när alla kända namnen var med och det var inget lysande då heller, va? så att... Eh, eh, tiden får utvisa. Mm. Forwardsidan, Dela Rose blev han av med, Rydahl två tunga avbräck, får behålla Linus Johansson. Jätteviktigt och några spelare till som man ville, ville behålla. Och nya spelare, forwardsidan, Henrik Björklund kom ju, född 90, var med och vann J20-guld hemma Färjestad en gång i tiden. Han har ju varit runt i Allsvenskan och varit lite king. Han har ju sett att det har varit många som var intresserade. Men det krävdes nog att det skulle vara Färjestad så han skulle slippa flytta. Då. Jo men så är det ju. Han kände väl att det, det kanske var dags nu. Jag menar, han är ju inte purung eh, heller. Va? Så att, det, det här var ju absolut sista chansen. Att få göra det på hemmaplan, eh, det kanske inte finns något bättre. Va? Och det ska bli väldigt intressant att se om man kan göra lika mycket mål, lika mycket poäng på den här nivån. Det enda vi vet är att han kommer spela på exakt samma sätt som han har gjort i Allsvenskan och han kommer bidra med energi och han kommer fara och flyga överallt och han kommer skjuta. Sen får vi hoppas att puckarna går in även på den här nivån. Mm, så Färjestad rakt igenom? Absolut, och det är jätteviktigt. Mm. Marcus Westfält, en kille för, för kedjan då som... Som fjärde, det är en kille från Västervik? Precis, ursprungligen. Han är för 0-0 från Vallentuna. Efter Vallentuna så flyttade han till hockeygymnasiet i Gävle. Fick väl inte den uh, utvecklingen man trodde på. Uh, jag hade koll på honom redan då på med landslaget i början på och han var väldigt lovande. men Det blev stopp någonstans så att han har ju gått en, en annorlunda väg uh, och lite längre väg va? men uh, nu är han här. Och det jag ser är att om vi kommer ihåg Oskar Bäck så kanske det är lite samma spelartyp. Mm. Här ska det ju in uh, någon forward också. Då, uh. Toppklass, svårt att tänka sig att man ska kunna sitta med tre svenska centrar så på det sättet som man gjorde förra året. Nu kan ju Ejdsell i och för sig gå in och spela center. Man bara, det kan bli fin, det kan bli lite vad som helst. Ja, det kan bli vad som helst. Men jag tror att man letar något som är väldigt högt upp i hierarkin. Vi behöver någonting i, i, i klass med de som har lämnat, absolut. Mm, och killar som till exempel Marcus Nilsson som hade lite lite trögare säsong förra året efter sin säsong i KL kan ju komma in med, med nytt syre här nu den här säsongen? Ja men det tror jag. Jag tror vi kan ha en uppsida på många av spelarna faktiskt. För vi, vi såg vad Thomas Mitell gjorde på kort tid med den här gruppen och eh, nu kommer han i forma den här gruppen från första dagen. Eh, och det känns väldigt spännande tycker jag. Mm, och så var du inne på det här med Draft 7-8 juli. Jag ska gå in förresten på en annan sak för er. Man kan plocka allsvenska laget klart med spelare och sen så går de ändå till, till SHL. Det är, det är lite delikat där. Ja, det är ju jättetråkigt. Du som har tränare i Mora till ja, exempel. Det, man, man håller på och, och bygger och försöker hitta de här guldkornen. Och, Få till de Svettas alla... några veckor för att få in killarna. –Ja, ja men det är, de gör ett otroligt tufft och hårt jobb och då ska vi veta att ekonomin i, i de här klubbarna är inte alls på samma nivå. Och att du sen då blir av med en av dina bästa spelare eh, fem i tolv. Eh, nej, det, det är inget roligt. Så att, men systemet är som det är. Sen om det ändras i framtiden, det vet jag inte. Men det, det är hårda slag för många av de allsvenska klubbarna nu, ja. Mm, du tittar på ligan, det är ju en hel del snärspelare spelare från Allsvenskan som alltså man ska komma in och lite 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 få chans. Vad, vad tänker du? Ja men det blir ju så att jag menar du, du värvar de här topp, toppkillarna eh, och de är inte gratis. Vi pratar riktigt höga löner. Eh, och du har ju en budget, en spelarbudget och till slut så då är den nästan full mm. eller utnyttjad. Och då gäller det att hitta de här billiga spelarna. Och om du tar en spelare från Allsvenskan så är de relativt billiga om det jämför med en, en vanlig SHL-spelare. Mm. Så att, eh, det kan säkert bli någon fler någonstans. Det gäller att bygga pusslet. Ja, och det är ju det som är det svåra. Mm. Och sen, så, sen har de väl ledigt här nu då. Sen drar det igång i juli och då kommer det att gå undan sen för då är det ju Strömstocker Classic kommer nästan direkt och, och så kommer det ut GVM också här. Färjestad och ju Joel Nyström förmodligen med där. Vad tänker du? Att det ligger i augusti så här? Spelare som ska åka fram och tillbaka? Ja, det, det, det känns ju jättekonstigt. Det gör det. Va? Och, e, de tränar nu sista, sista dagen här, sen går de på sin semester. E, så att, Det har varit en häktig sommar för dem från torget till på med, med fysen direkt. JVM, ja, det är så mycket pengar med i spelet så att det måste genomföras. E, sen har jag hört mellan raderna att ja, killarna själva kanske inte är supersugna fastän att det är junior-VM. Du har unga killar som är på väg att få en plats i ditt SHL-lag. Eh, som plötsligt ska åka iväg. Vilket betyder när, när han kommer tillbaka, ja, då är han längst ner, kan man nästan räkna ut direkt. Så att det, det är lite tudelat tror jag, men när väl turneringen drar igång så för oss som gillar hockey skulle bli skitkul. Mm. Förutom att det inte är ryssarna är med och, och, och det är ju tråkigt. Men eh, turneringen i sig, eh, den är i Kanada och den är i Mekka så att eh, det kommer bli bra. Mm. Men de, de, de missar liksom vardagen här. Ja, jag tror, jag menar som jag sa att är du en ung kille och vill ta den här platsen och tävla om en plats i laget eh, så är det viktigt att man, man är med från start. Men alltså, här tappar man ju en månad i stort sett. Va? Och då är det kanske det är någon annan som har gjort de här framstegen och som ligger före dig just då. Så att, eh, men är ett JVM är ett IVM. Mm, Vi var inne och pratade här tidigare här med vi fyller på, vi lite Vad tänker de styrkorna på lagarna i ligan nu? Va? Är det några som kommer? Jag tänker på Timrå, Anton Lander, de har fått in där Emil Pettersson. Två absoluta toppcentrar i ligan. Det men det är ju mer som ska byggas i lagarna. Ja, eh, och det vet jag faktiskt inte. De har ju även tappat några killar, de fick behålla några också. Så Timrå kommer säkert bli, bli bättre. Eh, Växjö har väl tappat. Ja. Vet att de har tagit in Lukas Bengtsson. Eh, sen vet jag inte vad de har fått med. De tappar Sam Hallam. Mm. Det blir ju otroligt intressant att se om, om eh, ja, den nya tränaren kan axla den rollen. Mm. För Ölunda gjorde klart med en Transatlant här nu Det är en högerskytt, bra skridskoåkare. Eh, mycket poäng och så där men... Eh, Spasek försvann, han var med. De, de, de söker någonting Frölunda? Ja det gör det är, ju, de. det är ju ett lag som vi vill att Färjestad ska slå. Ja, absolut, och ta in någon från AHL. Och sen såg jag, var det idag eller igår, att man tackade nej till Lou Eriksson som mm. är en ur-Göteborgare. som hade velat spela för en, en lägre peng. Så att, ja, den är tufft, att ta en kille från AHL och, och lämna, jo, eller han utanför. Så att, Ja, jag tror Louis är besviken. men Han bor i Göteborg. Vill avsluta karriären där. Så att, eh, vi får väl se om det är något annat SHL-lag som liksom rycker Louis Eriksson istället. Mm, det var Johan Sönström också eh, som... Eh, de släpper, men han har ju tid kvar på kontraktet också. En ja, riktigt har, dyr PS för dem. Och de har hållit på väldigt länge med, med den lösningen. Och, eh, så det ska bli intressant att se var han hamnar. Mm, de andra tunga klubbarna, Rögle till exempel. Nej, Rögle blir ju alltid bra. De, äh, äh, nej, de, de har satt färg på, på, på SHL och på sättet de jobbar. Och, och, äh, de skyr inga medel, de värvar spelare och de värvar unga spelare och de värvar väldigt bra spelare. så att äh, träffas lite folk och det, en stad som är helt hockeygalen. Det är företag som ringer till äh, föreningen och vill sponsra. Så att, äh, nu får de allt, nu behöver de inte jobba för det. Men de har gjort något bra. Mm, Norrlandslagarna som vi också har väldigt stor respekt för, vi nämnde Luleå Skellefteå också där som Färjestad gjorde en sån eh, powerkvartsfinal emot då är i, i våras. Eh, de ska också in med tunga gubbar så att det, det är många lag som vi vet inte riktigt vad de kommer att ställa upp med nej, riktigt nej. än. Nu har de fått Vingel, eh, tror jag, eh, Skellefteå. Mm. Linus Karlsson ut, Wingerli in. Så att, men, ja, och vi vet, de blir bra. De kommer bli ruggigt bra även nästa år. så att, nej, De ser starka ut. Mm, men det känns som att Färjestad kommer att få ett väldigt, väldigt bra lag när detta ja, men det är tror summerat. Jag. Det tror jag. jag menar, vi måste ge det tid. Det är ju ett nytt lagbygge som ska till. Men vi har guldtränaren kvar och det känns väldigt spännande. Mm. Över 30 grader varmt nu vi idag här idag. vad du tänker om serien här. Ni vill rullar igång här i, försäsongen ordentligt här i augusti och september? Ja, jag tror att det kommer bli ett, i, i, i media kommer bli ett, ett, ett galet tryck på, på SHL. Vi får hem väldigt mycket bra spelare eh, som varit ute i, i, i hela världen och spelat eh, hockey. Eh, givetvis så, så, så tappar vi ju många unga talanger till, till andra sidan NHL, men det är kanske är och vi får leva med det. Um, man har fyllt på bra i lagen, vilket kanske gör att uh, i vissa klubbar så blir det lite svårare för de yngre spelarna att, att få fäste. Men uh, kan du då hitta en bra mix med, med lite äldre och lite yngre så blir det väldigt, väldigt intressant. Mm, det, lite, det blir lite stjärnglans i, i lagen också? Då. Ja, men det är det överallt. Va? Och det är ju det folk vill se, det är det publiken betalar biljetterna för att se de här spelarna och nu många de flyttar hem till sina hemorter. Eh, med HV spetsen, de har väl tagit hem nästan allihopa snart. Mm. Roger och Johansson, Glimt eh, Sport och Glimt Hockey är. Nu tar vi ett eh, sommarbreak. Det gör vi. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV ändå här på eh, Zappa, er Tele2, eh, Glimt.tv, ni finner oss på Youtube och ni missar väl inte Glimt TV Open 13 juli, onsdagen, Brunkfjordens golfvecka. Ha en bra sommar här nu så blir det kanonhockey till hösten. Tack! Klimt Sport presenteras i samarbete med Rooms Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.